4, 3, 2, 1. Start vänster 4 plus till höger 6. 300. Vänster 5 minus till höger 6. 200. Höger 5 minus 30. Vänster 4 minus. Sten inner 100. Vänster 6 100. Höger 3 minus 50. Och höger 3 minus sten inner 50. Höger 3. Och jag fram till vänster. Vänster 6, lång till höger 6 över litet krön, 120, höger 3, 100, höger 5 minus till vänster 2, till höger 2 runt hus. 50. Vänster 2 plus sten inner. Här kommer den. Och så 50 efter det. Och höger 3. Sten inner nyper 2. Vänster 3. 80 och höger 2 i vägskäl. Till mål. Kom igen nu. Kom igen. Bra.